Jag har Björn Skoglund med oss som är verksamhetsansvarig för 112. Och det är så att var tredje av alla samtal som rings till 112 är samtal som aldrig borde ha ringts dit. Och det förstör för verksamheten. Så det finns ett allvar i det här. Sen kommer förstås klagomålen på då att man inte kommer fram. Och då förstår vi att det här är ett jätteproblem. Ja, alltså så många klagomål att man inte kommer fram, det vet jag inte om vi har. Men att vi har ett problem att många ringer 112 i onödan, ja, det är ju helt klart. Alltså vi svarar på nästan 3,2 miljoner samtal förra året och 1 miljon är felaktiga. Men det är ju inte bra. Men dels i onödan för att man vill komma i kontakt med polisen eller så, men också alltså fick ringningar och felaktiga. Vi försökte oss på den nämligen. Ja, vi kunde inte den här. Jag har ju råkat gjort den när min telefon har hängt sig, för det är tre knapptryckningar. Man trycker här på sidan på en så här. Nu vågar inte jag göra det för det börjar sluta för. Nej. Men och det är den typen av, och det är ju till för att om man är i hotad situation eller någonting, eller man har ramlat och är ensam. Men visste du hur man skulle göra innan? Nej, jag hade ingen aning. Och därför undrar jag om den här funktionen ens är bra. För jag menar, är inte det lättast att ta upp telefonen och slå 112? Men om du säger att du är i superfara, och då kan du faktiskt göra det i fickan utan att ta upp den. Ja, det är väl den kan jag göra. Men det är väl gör det så. Förstås så att det ska vara lättillgängligt, men det är väldigt lätt att det blir fel nu. Jag höll på själv i sommar faktiskt att göra ett onödigt 112-samtal. Det började surra i fickan på mig. Jag undrar vad det var, tar upp den och ser att det är en sekund kvar innan det ska ringa 112. Men vill du inte att vi ska säga hur det går till? Alltså jag tycker det är så här. Gör inte det nämligen. Du har en typ av telefon. Ja. Det är ju lite olika beroende på vilken telefontyp man har, så vet man inte hur man gör det, så ta reda på men jag tänker när de här samtalen kommer måste det vara oerhört svårt att veta, är det här någon som är i nöd och inte kan prata eller ligger den i en ficka? Japp. Och där är utmaningen. Nej, men så är det ju. Alltså, över en halv miljon samtal är ju de här tysta samtalen som vi säger. Det finns ingen där att prata med. Fickringningar. Och man kan ju ändå inte utesluta att det är någon där som inte kan prata, kan vara hotad, har fått en stroke eller så. Så vi brukar ju till exempel uppmana, vi stannar ju kvar lite i samtalet, knacka på telefonen om du inte kan prata. Och då kan man börja luska på det sättet. Men, och det var en halv miljon, så då återstår en halv miljon. Då är det en del av samtalen är folk som kommer fram och säger något som de inte borde ha ringt er till. Nej, vad kan det vara då? Många söker polisen, icke-akuta ärenden. Polisen har ju ett eget nummer, 114 14. En del vill ha information. Där har vi ett nationellt informationsnummer, 113 13. Mm. En del vet inte att de har ringt fel, kommer till oss. Och sen har vi de som medvetet ringer in. Men vi har några exempel på några riktigt felaktiga, har vi inte det? Vi kan kolla. Här har vi en. Dörrvakten anser att jag är för full. Kan du skicka hit polisen så hjälper jag. Ja, det var väldigt fel. Skulle tippa att det här är från en fredag sen kväll. Det är då vi får mest sådana här samtal. Och likadana samtal kan vara, jag blev utslängd, jag får inte ut min jacka. Skicka hit polisen så får de knacka på dörrvakten här. Jag glömde hämta på dagis, det är fantastiskt. Men det här är alltså inte någon som skojar, utan så här kan det vara. Ja, absolut. Så här kan det vara. Det här är på allvar. Jag förstår om man är slutkörd, men att polisen eller ambulans ska hämta, nej. Och komma och sanda vem som än kommer. Ja. Nej, precis. Men de här exemplen här är ju enkla för er. Ni kan bara säga men det finns ju de som är i gränslandet, antar jag, som är lite knepiga. Jag ska säga att det finns ju de som medvetet försöker att falsklarma. De ser vi inte ens i statistiken, för där måste vi ibland ta det säkra för det osäkra och faktiskt larma ut. Sen visar det sig efter ett tag, nej, det var inte en trafikolycka eller någon som höll på att föda barn. Det är exempel i verkligheten. För att jävlas eller skämt, eller vad tror du? Ja, den frågan är. Men är lösningen mycket en kommunikationsgrej också då? Om det är så att man ringer till fel för att man tänker att det är två fast det finns andra nummer för det ärendet, och också det här med telefonerna. Kommunikation är absolut en del. Sen tycker jag, med tanke på de här mobiltelefonerna, vore jätteglad om utvecklare av mobiltelefoner, operativsystem och så vidare pratar med oss, nödorganisationer. För då kan vi nog få till väldigt bra samarbete och hitta grejer som funkar.